och välkomna till Göteborg, Skandinavium och den andra deltävlingen av Melodifestivalen 2011. Och extra hjärtligt välkomna ska ni såklart vara hit till Mellowebben där vi sänder live just nu. Här i Skandinavium finns det 10 000 extremt glada och förväntansfulla personer som bara längtar efter att klockan ska bli 8. Men det är faktiskt 5 minuter kvar, så jag tänkte berätta lite om hur coolt Melodifestivalen faktiskt är. Om man kollar upp i taket till exempel så ser man 52 ton teknisk utrustning. Det är ganska mycket som man inte vill ha i huvudet. Av det så är det 342 stycken lampor och de får ström av 11 000 meter kabel. Det är ganska mycket. Sen så har vi i år 10 stycken tv-kameror. Två av dem kallas för kranar och det är de här häftiga långa som sveper ut över hela publikhavet. Ni har säkert sett dem förut. En som sköter den ena kranen, han heter Christian Öryd. Jag tänkte börja med att prata lite med honom här framme. Ska vi se om han är redo för det. Svart och aningen grått. Hallå Christian! Hej, hur är läget? Jo, det är bra. Vad härligt, hur står du med din kran? Ja, visst. Är du peppad inför kvällen? Mycket. Hur lång är din kran egentligen? Vet inte, men släkten säger att den är finast i släkten. Men jag tänker mer på den här kamerakran. 9,5 meter. 9,5 meter? Ja, eller 12,5 om man mäter hela längden. Oj, så det är lite att bita. Men det måste vara den längsta kranen här inne. Det är det, i år är det. Känns det, hur känns det? Mycket bra. Ja, jag fattar det. Fantastiskt, tack så mycket. Nu ska jag smita vidare här. Bakom den här scenen så står det idag 8 stycken väldigt nervösa artister. Vi har massa körsångare och dansare. 2 programledare har vi också. Och ska vi se om vi hittar någon vi kan prata med. Jag kommer ju befinna mig bakom scenen sen också, det vet ni ju. Och jag kommer plocka ner artisterna direkt när de klivit från scen. Promenera med dem till green room. Och ja, prata med dem och se hur det har gått. Ska vi se. Green room sitter det 2 härliga killar som ni kanske känner igen. Där är Ingvar Oldsberg och Lasse Kronér. Ska vi se om vi kan gå fram och se ett ord. Hallå herrar! Hej! Här kommer webben och nu, vad trevligt! Vad härligt! Har ni det bra här i Green Room? Vi har det jättebra på att sitta i Green Room och inte ha liksom den där pressen. Ni måste vara nervös. Jag har faktiskt suttit där ett par gånger som artist och då blir det lite, då är man, man vill inte komma sist liksom, det är den här, så det. Ja, då är det tur att vi i webben finns, vi kramar nämligen om artisterna direkt. Ni tar hand om dem. Jag får säga lycka till. Tack snälla, det är våra, mina 15 sekunder i fame. Ja, vi ska få se Lasse Kronér sen göra ett helt fantastiskt. Där har vi Rickard Olsson, vi pratar med honom också. Rickard Olsson, hej. Hur är läget? Ja, det är jättehäftigt. Alla gör vågen och energin är helt enorm. Alltså Ingvar Oldsberg här. Alltså Kronera, det är stort alltså. Jädra. Men hur peppar du inför en sån här stor livesändning? Jag har mer påslag idag än vad jag hade i premiären i Luleå faktiskt. Ja, det här är mer tryck här idag faktiskt. Nej, det är väldigt. Ja, jag har peppat. Man går alltid in ensam på toaletten innan. Det låter väldigt mystiskt och spännande. Ja, väldigt privat. Kan du inte avslöja lite? Vad kommer vi få se av dig i tv-programmet idag? Jag kommer att sjunga lite. Jag kommer också att sjunga tillsammans med Marie idag. Och sen så kommer jag att vara Ken idag. Var Ken? Som i Barbie och Ken? Ja, precis. Jag är ju faktiskt, det är min andra roll. Faktiskt. Jag är ju det i Toy Story 3 också, men nu ska jag vara det här. Du gjorde ett fantastiskt prestation där i Toy Story. Ja, men nu så ska jag tacka så mycket för den här backstage-sändningen. Låt dig få springa upp på scen. Nu drar vi igång. Ja, nu är det dags att sätta igång med den andra delfinalen av Melodifestivalen 2011. Varsågoda, nu kör vi! På stora skärmarna, där kommer ni också se alla artistpresentationer.
Mindre än en minut säger du från Stockholm. Kom igen, Gällivare! Håll mig inte borta! Nu är det full fart med dem! Får inte släppa greppet nu. Då har vi 10. 10 sekunder nu. Kommer ni så missar vi en liten inledning på skärmarna och sen kommer vi live. Men då är det, ni är ute i sändning.
era fel också. Och nu får jag veta allt står mellan. Nej, det är fel, det är fel. Det verkar som att jag har fått fel namn här. Det som var så spännande, typiskt, vi tar om det. Det ska vara Rickard Olsson och Lasse Kroner. Den ena skickas till DJ-påset och den andra går direkt hit upp till mig på scenen ikväll. Den 12 februari i Skandinavien i Göteborg. Kvällens programledare är... Till kvällen
passa på att plocka upp honom när han kliver av scen här. Så varför springa så att han inte hinner smita iväg till logen igen? Nu är vi backstage. Så här ser det ut bakom scenen. Ganska mörkt. Men det är här det händer. Där kommer Christer Sjögren. Christer, får jag ett ord med dig? Kära du. Hej. Kram. Hur kändes det där? Ja, det känns ju bara så bra. Jag kommer ihåg stämningen när jag var med I Love Europe för 3 år sedan. Ja. Det är helt otroligt. Skandinavium är fantastiskt. Oj. 10 000 människor som ja, är där. Ja, det är bara men härligt. Men är det roligare att vara med och tävla eller göra sånt här lite härligt inhopp? Ja, det var ju roligt att tävla då när jag hade I Love Europe, men nu var det faktiskt roligt att vara med utom tävlan. Mm. Och du har ju träffat Harry Kane också. Ja. Demonproducenten. Oh ja, jag lovar kan dig. Du inte avslöja något litet mystiskt om vad det är vi kommer få se? Nja. Ja, han gjorde ju en total omförvandling med mig där. Ja. Som jag tänkte var lite skeptisk till i början. Mm. Men sen blev det faktiskt lite häftigt och lite kul. Ja, och bra. Ja då, så att och jag ska göra en låt snart som jag aldrig har sjungit, men som jag tyckte var så jäkla bra helt enkelt. Ja, men det ser vi väldigt mycket fram emot i alla fall. Jag står och trycker i kulisserna och applåderar så gott jag kan. Bra. Nu ska jag gå in och omförvandla mig. Ja, härligt. Lycka till med det. Tack så mycket. Tack. Vi ses. Ja, det gör vi. Ja, Christer Sjögren, härlig kille. I've been crying, I haven't slept at all.
Hej Rolle! Hej Elsa, hur är läget? Det är fantastiskt bra, hur är det med dig? Det gick så fort, jag ville vara kvar längre. Ja, vi får hoppas att du får göra det en gång till. Ja, det hoppas jag, det hoppas jag. Härligt. Jag har fått lite frågor till dig på chatten som vi har. Och då är det Viktor som frågar om du bor kvar i Norrbotten. Och om du inte gör det, varför gör du inte det? Jag bor faktiskt i Västerbotten nu mera. Flyttade dit före jul. Så jag flyttade hem igen. Jag blev lite less på storstan, hem till rötterna igen. Ja, vad härligt. Hur kändes det på scen och hur var publiken? Ja, det var ju publik, det var ju fantastiskt. Det var ju ett jäkla drag bara. Dit ska vi, vill vi igen. Ja, jag fattar det. Ska vi se. Vi har en till fråga från Ebba. Ebba? Mm. Hon undrar varför du ville bli artist. Ja, det var ingenting planerat. Jag började spela gitarr när jag gick skola i Kalix. Och polarna sa att fan vad duktig du är på att sjunga, det måste du göra. Och det gjorde jag och det funkar skitbra. Tjejerna gillar det också. Så det var en början till någonting. Det låter ju alldeles strålande. Du har ju skrivit den här låten själv, eller hur? Jajamän. Jag tänker så här, skrev du den till Melodifestivalen eller kände du efteråt att det här var klockrent på Melodifestivalen? Jag gjorde låten faktiskt utan att tänka på Melodifestivalen, men den var så bra så jag tänkte den vill jag tävla med. Ja. Och det gjorde du. Nu ska du få lite piff och sen så ska du få sätta dig i green room och mysa. Tack så mycket, Brolle. Tack så mycket själv. Lycka till. Där ska du vara. Loreen!
done. My heart is refusing me. Ja, då är det dags för mig att palla mig bort. Så långt bort jag kan komma här i det mörka backstageområdet där allt det mystiska händer, för att fånga upp henne och se vad hur hon tyckte att det gick. Sådär, vilken danslåt, va? Ska vi se, där ser vi Sanna Nielsen smyga in. Det är hon som har en sån glittrig silver bolero på sig. Och Lorens dansare kommer nu i beige toppar. Ska vi se. Loreen, hallå, på en kram. Hej, käraste. Hur gick det? Bra, bra. Jag var inte lika nervös som jag trodde jag skulle bli, så att säga. Jag har problem med dig till Green Room, så vi kör. Så du är nöjd? Ja, ja, det var några sura toner här och där, men va? Jag hörde inga sura toner. Nej. Bara glada miner. Jag har fått fråga här från Mariana på chatten. Hon undrar vad du gör mer än att sjunga. Jag gör ganska så mycket. Jag målar och sen så regisserar jag. Jag kör lite tv-program sådär. Nu gör jag lite av varje. Jag lagar lite mat fast att jag suger. Men jag älskar att laga mat också. Så att, när jag inte sjunger så... Mångkonstnär. Ja, mång. Exakt. Vad härligt. Exakt. Vad roligt. Nu ska jag guida in dig till Green Room här så ska du få slappna av och ladda. Tack. Här ska du bo. Vi ses sen. Ha det bra. Loreen. Jag är en människa, jag har en stark och fucking gudastil som är.
ska jag gå och hämta Babsan. Och här kommer lite grabbar ner från scenen. De springer här ganska vilt faktiskt. Man får akta så man inte slinter och ramlar. Men det ska gå bra, vet du. Se hur glad Babsan är. Hon slog och stretchade här tidigare. Jag såg faktiskt det. Otroligt vig. Men det såg vi ju, de där benen alltså. Woo! Och nu kommer hon. Ah. Hallå Babsan! Mamma, jag kan inte prata nu mamma. Du har slagit fel nummer, du ska ringa 03 på slutet. Nej men mamma, den var inte kort. Förlåt, det är mamma. Ja, ja men jag ska ha en längre sen i finalen. Tack mamma, nu kommer tv här. Förlåt. Ja, var det mamma? Ja. Har de klagomål? Hon tyckte jag hade sån kort klänning. Men dina kläder, syr du dem själv? Ja, det är Gunilla som har hjälpt mig med grunderna och sen har jag piffat. Kan jag tänka mig, ja. Det är supertjusigt. Men du är ju så fin, du blir bara vackrare och vackrare för varje dag som går. Jag har bara varit en bästis. Nu undrar Sofia på webben som skriver in på chatten. Ja. Hon undrar vilket ditt bästa knep är att charma tittarna. Ja men jag hoppas som du och jag, man flörtar lite. Ja, ja, får du se på det? Ja. Och så kan de hoppas att jag är en snäll människa också. Ja, men det är ja. Ja, men du är nöjd med ditt framträdande? Ja, det var, och publiken, vilken publik alltså. Helt fantastiskt. Jag får önska lycka till och nu får du ta det lite. Tack så jättemycket. Babsan! Yeah.
hem, vaken i en dröm. Vilken powerballad. Jag vet inte om ni såg all rök som bara vällde ut över scenen och ner på första raden där. Det var väldigt mäktigt från när jag stod och kollade i alla fall. Otrolig pipa hon har, den där kvinnan. Men hon har gjort det här förut. Hon är ingen nybörjare, kan jag berätta. Ska vi se vad hon kan berätta om sin upplevelse på scen här i Skandinavium. Ja, nu har vi henne här. Vackra Elisabeth, ge mig en kram. Hur gick det där? Var det skönt? Ja, vilken underbar känsla. Är det det bästa du vet att sjunga? Ja, det är det. Det är mitt liv. Min familj och min sång. Ja. Du ser nästan lite tårögd ut. Ja. Är man berörd av all den här publiken? Ja, när det är bara så underbart att få göra någonting som känns så riktigt. Ja. Var du nervös innan? Du har ändå gjort det här förut. Inte så väldigt nervös, men... Men ska man väl vara, eller? Ja. På chatten så undrar en tjej som heter Anna vad du gillar för mat. Jag gillar exotisk mat. Oj. Jag gillar thai-mat och japansk, men jag gillar också väldigt gott husmanskost. Ja, men det är klart. Det är bra, då har vi lärt oss någonting. Ja. Nu får du slappna av lite i green room. Ja. Tack så hemskt mycket och lycka till! Thank you.
är väldigt, väldigt kär. Jag fick faktiskt träffa hennes nya kille på kommunfesten i torsdags där vi alla var och hade det trevligt. Nu rullar de in ett stort... Det händer så mycket här. Ska jag springa och möta upp Sanna och se hur hon känner. Om hon tyckte att hon gjorde bra ifrån sig. Det tycker jag absolut. Ska vi vänta på henne lite här. Ja, som ni märker så ställer jag några av de frågorna som ni skriver in på chatten. Så det måste ni absolut fortsätta göra. Mm. Ska vi se. Mm. Ibland kan man ju vilja bli piffad och sånt där. Och nu springer hon. Och nu, oj. Hallå Sanna, akta så du inte ramlar. Förlåt om jag slog i ditt huvud. Det var mitt fel, helt mitt fel. Hur kändes det där? Helt magiskt. Jag vill liksom inte gå av. Nej, jag förstår det. Vilken underbar publik. I Skandinav, det är Göteborg. Ja, de är bäst. Det är bara så. Vad är det bästa med din låt? Att den är så otroligt glad och jag kan liksom inte få bort det här leendet från mina läppar. Jag blir så lycklig av den. Jag har fått en fråga på chatten här. Det är Alice som undrar hur länge du har varit artist. Oj, jag har varit artist sedan jag var 11 år gammal. Ja, det är 15 år sedan nu. Ja. Oj, oj, oj. Du firar 15-årsjubileum alltså. Jajamän. Med Melodifestivalen. Precis, det stämmer. Ja, varför ska de där hemma rösta på dig? Ja, alltså för att det går inte att ducka för den här låten. Alltså det är, när refrängen kommer så är man bara kär. Det är som att gå på rosa, rosa moln liksom. Ja, vad härligt. Vi tackar så mycket för det. Så får du stå dig ner i green room och vila lite. Tack, tack, tack. Tack.
utropstecken. Ja, det var ju väldigt psykedeliskt nummer där. Med rullband är det också. Både Sanna och Monica kör rullband. Jag ser en liten trend i det här i Göteborg. Ska vi se om vi hittar honom här någonstans. Man borde ju se honom i den gula kaftanen eller kreationen. Daniel! Ja! Woho! Vad glad du ser ut! Glad du ser. Åh, det var så jävla roligt! Vad är det som är roligast då? Jag är helt tagen. Vad är det roligaste med numret? Ja, men det är ju så jävla mycket folk där ute. Och förlåt att jag svär, men jag har så dåligt vokabulär nämligen. Ja, men nu såg du folket liksom. Det är hur mycket folk som helst där. Och det är min 10 000. Och jag står där med mina bästa kompisar. Kan du tänka dig en bättre kväll? Nej, det kan jag verkligen inte. Jag det är... dig, liksom. Vem handlar den här låten om? Det handlar om en människa som jag har träffat i låten, men jag har väl förmodligen inte träffat henne än. Kanske finns där ute. Eller så har jag drejat med henne. I chatten så undrar de varför du skriver dina låtar själv. Varför inte liksom? Jag förstår inte varför det är ett bra, det är ett bra svar skulle jag vilja säga. Nu ska du få smita in i green room här. Ska vi se vart du ska den vägen. Right. Tack så mycket, The Moniker. Thank you.
frisk. Det var ett spännande nummer. Ja, nu ska vi prata med henne, debutanten. Hon tyckte att det gick med numret. Det är ju lite ett läskigt slut där, va? När hon... elektriciteten går genom hennes kropp. Jag hoppas att hon är välbehållen. Ska man bara pudra näsan lite innan man kommer fram. Oj, du krockar dem där borta. Hoppas det gick bra. Anela! Woohoo! Spring! Nej, det går bra. Du kan få jogga också. Hallå! Hej! Hur kändes det? Åh, gud. Jag är så glad. Jag är så glad just nu. Så det är... De undrar på chatten, är det här det största du någonsin gjort? Ja, ja. Det är, alltså Skandinavium. Alltså publiken, vi kände det redan. Så fort de kom in så känner man bara deras energi. Och, ja, det är fantastiskt. Vad härligt. Men då tänker jag lite så här, kan du inte berätta lite om din härliga gröna kreation? Den här... Ja, den är väldigt spännande. Ja, det är Hanna Rubin som har gjort den här. Den är fantastisk. Vi ville skapa en lite annorlunda silhuett. Och jag sa, jag vill inte ha klänning och jag vill inte ha kjol. Så de... ja, det kan jag inte förstå. Men... jag älskar klänning och kjol, men jag vill inte ha det idag. Så... du är i alla fall fantastiskt vacker. Tack, och jag önskar dig lycka till. Så får du slå ner i green room. Alldeles matchande och bra. Anela. Suicide.
otroligt mäktigt nummer det där, väldigt rött. Klassisk musik, klassiska instrument. I snygg fluga och pärlhalsband såg jag allt också. Det gillar vi. Det gillar vi skarpt. Välstruken skjorta. Springer hår. De piffar till alla artisterna. Så de springer ju mer än roddarna här, hår och make. Det är viktiga grejer här på Melodifestivalen, att man känner sig fin och är liksom i topp. Där kommer Christian Wals! Christian! Hallå! Känns det bra? Ja, det är okej. Det är bra. Det är bra. Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Men du var ju lite nervös efter repetitionerna sist och sa att du skulle vänta med att ge allt tills på lördag. Gjorde du det? Ja, men jag gav allt. Jag pressade mig upp. Jag var nästan där. Jo, men det är klart, du var verkligen där. Ja. Vad är det bästa med din låt då? Men jag vet inte. Alltså, det är så svårt att analysera musik. Jag bara tycker att den är skön. Den tar i och för sig några lyssningar så här, men det, så är det. Den är väldigt bra. På chatten undrar du om du tycker bäst om chips eller godis? Godis tror jag. Godis? Ja. Ja, då kanske du får lite här i green room. Vi får hålla tummarna för det i alla fall. Lycka till! Tack. Ha det bra. Tack. Hej då. Nu har vi alltså fått se alla 8 artisterna. Och nu är det dags för er där hemma att rösta, ringa och rösta. Numren hittar ni här under mig i tv-sändningen eller på tv. Ring! Jag tänkte gå med Brolle också här, Brolle. Jag vet inte, jag jobbar ju med... Oj!
den uppfansen i byn utanför bordet. Nej, så är det inte alls. Det här håller bara konsistensfett och andra grejer. Du, är det sant att Babsan har kommit med skamliga förslag här under veckan och slaget? Babsan? Ja, det är klart. Titta hur han ser ut. Han är helt... Han är så snygg. Du, det här är min första melodifestival. Jag trodde att det skulle vara lite porr. Det ser ut som restaurant, men det är mer som en OS-by. Alla går lägger sig väldigt tidigt och är långt fokuserade. Är du besviken med det? Vi kan inte vara festad eller? Nej. Men jag tycker att det har gått oss ganska bra. Jag tycker att det har varit precis som ett träningsläger. Alla har gjort sitt och så har tagit axel innan 12. Mm. Och hur blir det ikväll? Är det du och jag som ska stå för efterfest? Idag är det du och jag, men jag har faktiskt sönder mina danskor så jag vet inte, jag kan inte gå vidare för det är byta pjuk. Jag kan ta den med förslaget. Nu ska vi gå vidare i det här programmet. Det är dags att göra ett återbesök hos mannen som har skapat nästan alla stora musikaliska ögonblick. Förutom Brandstadslappen och den attack. Han tog sig an Anne Grönvall förra veckan. Förvandlade henne till en sångdiva. Ikväll tar han sig an med en viking från Värmland, nämligen Christer Sjö. Nu tar jag över green room här. Jag slår mig ner bredvid Babsan som limmar skor. Hallå. Hur är stämningen här i green room? Alltså, det är fan, men vi sitter lite för gles. Vi är för bara soloartister. Det skulle vara roligare om vi fick sitta och kuttra med varandra. Ja, men vi får väl tränga ihop oss lite, eller vad säger du? Ska vi tränga ihop oss lite här? Ja, jag gillar det. Jag är lite besviken över... Positiv stämning eller känner man att ni är konkurrenter? Nej, så jävligt positiv stämning. Ja, men det är klart. Ni är så fina människor. Babsan, vad är din värsta scenupplevelse? Ja, det är nog när jag faktiskt på en glasscen som var byggd på en flygel ramlade igenom. Glaset sprack. Så jag har 3 stygn i min höft. Oj, oj, oj. Nej, men det här är lite tjockare. Det var väl för tunt glas. Så det är nog det värsta som är så farligaste. Så jag har varit ju uppskuren i höften. Ja, det låter ju jättebrutalt. Men däremot så var det lite nu så här när skon gick sönder. Men det, jag klarar mig ändå. Har du några på hotellrum? Jag har bytt nu. Du har redan bytt? Ja, men utifall jag går vidare. Ja, men det är smart av dig. Jag får ju bara köra på de här om det springer barfota. Då hör du av dig till mig. Ja, men det är bra. Du har lite där. Ja, det är bra. Ja, detsamma. Detsamma. Brolle, hur är stämningen med dig? Är du peppad? Ja, jag sitter här och mår gott bara. Jag tycker det är skönt. Man är klar, man är nervös och där, men... Bra feeling, publiken verkar jäkligt här. Ja, ni ser faktiskt publiken här väldigt nära. Får ni några reaktioner från dem? Ja. Vi känner några här längst fram också, det är roligt. Ja, men vad kul, då får ni få lite positiv feedback från dem. Jag smyger bak en rad och kollar hur läget är där. Ska vi... Daniel! Oh, jag blir så glad att du skiner upp när jag kommer hit. Ja, men kan man göra något annat, va? Ja, jag skiner upp av din härliga gula. Vad ska vi kalla det för någonting? Jag vet inte. Vad ska vi kalla det? En skjortkavaj från alla India. Ja, är den liksom framställd just för det här numret? Ja, det är den faktiskt. Det är en mycket trevlig och fin människa som heter Hassan som har gjort den. Hälsning till Hassan. Ja, vill du hälsa till någon annan där hemma? Ja, jag vill hälsa till alla som jag känner. Nu kollar vi här. Sanna! Hallå! Hur mås det här i green room? Oh, ja, det börjar bli jobbigt i green room. Men det blir svettigt. Ja, men det är alltid så här. Det är fruktansvärt. Men vi har väldigt trevligt. Ja, vi har trevligt. Ja, men det är väl bra. Vad pratar ni om här när man inte... Ja. Om killar? Nej, vi pratar om allt möjligt. Ja, precis. Och hur snygga vi är och... Ja, ni är fruktansvärt snygga. Visst är de? Nej, vi om hur det känns om man åker ut och hur det känns att gå vidare. Och det... Det är en lite speciell situation. Mm. Tack så mycket. Då kilar jag vidare. Hej då. Med tanke på det som hände med omröstningen förra veckan, så där, det stod ju faktiskt katastrof. Vi måste ta in det som hände liksom på ett annat sätt. Vad ska jag säga? I lördags blev det fel.
stod som fågelholka. Vad hände där? Nu måste det bli rätt. Det får inte gå snett. För det skrivs det om skandalen. Yes! Det finns feeling! Feeling! Du, om du går fel nu här i deras spel, då vet jag inte vad vi ska äta på den här kanske. Kanske vi får dansa eller någonting, jag vet inte. Jag vet inte om det räcker. Men nu, mina damer och herrar, ska vi meddela vilka fem bidrag som har gått vidare ikväll. Är ni med oss, Göteborg? Vi har ett resultat. Och om det var nervöst i min rum tidigare när jag var där, så är det riktigt nervöst nu, kan jag tänka mig. De små hjärtarna klattar som kolibrin innanför bröstkorgen. Spännande. Det är mycket prestige, det är mycket blod, svett och tårar som vi investerat i varenda bidrag här ikväll. Du vet själv hur det är, Marie. Herregud, jag vill inte ens tänka på hur jag känner sig just nu. Den första låten som går vidare är melodi nummer 8, Like Suicide, Christian Waltz. Det andra bidraget som går vidare är melodi nummer 6. Oh my god, The Moniker. Det tredje bidraget som går vidare är melodi nummer 1. The Moniker, 7 Days of 7 Nights. Det fjärde bidraget som är kvar i tävlingen är melodi nummer 5. Men bara ett bidrag kan gå vidare. Det står mellan Loreen, Babsan, Elisabeth Andreasen och Aniela. Femte och sista bidraget som går vidare är melodi nummer 2, My Heart Is Refusing Me, Loreen. Det innebär att vi har tre bidrag som tyvärr inte har gått vidare. På sjätte plats kom melodi nummer 7, Elektrisk. På plats 7 kom melodi nummer 3, Ge mig en spanjor. Och på plats 8 kom melodi nummer 4, Vaken i en dröm. Väl kämpat, värt en applåd. Nu ska vi göra en av artisterna extra glad. För han eller hon har nämligen alla anledningar att fira jättemycket om inte stund. Den personen har fått flesta rösterna fram till nu och går direkt härifrån till Globen den 12 mars. Det bidraget som har flest röster är
så att jag har fått fram ytterligare ett fredsfritt i Drottning Kanal. Ja, så, hallå. Och det är dålig mottag här. Det är säkert mina partier ska nog. Att vi ska ta av den här. Svarte rutan, det tror jag inte. Har du ett nytt tv sen central? Jaja. Så. Hallå. Ja. Ja. Så ska vi ta oss. Kvälls första finalist, alltså Sanna Nilsen. Njut nu, för den här gången kommer ni att få höra på ett bra tal. I mean vinnare. Fantastiskt. Jag ska plocka upp mina manuskort och så ber vi oss backstage. Ska jag plocka upp henne. Första finalisten alltså har vi nu. I'm in love. Oj, inte krocka med någonting här. Nu kan jag tänka mig att vi får träffa väldigt väldigt glad Sanna. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Åh, här står några mystiska dansare och väntar på något. Hallå där! Tja, snyggt. Det händer ju lite allt möjligt här bakom scen som ni förstår. Nu kommer hon, Sanna, vår första vinnare. Sanna Nilsen! Oh, jag förstår det direkt i final. Oh, men förstår du att det här var det jobbigaste jag har gjort?
i hela mitt liv. Vad var det som var jobbigt? Nej, men det är sån... jag är så glad för att det är så bra låtar. Och alla alltså det säger jag verkligen helt ärligt. Alla förtjänar att gå till finalen. Det är så. Så att jag bara skakade där inne. De där hemma har röstat fram dig. Hur känns det? Ja, I love you. Hur ska du peppa nu då inför Globen? Alltså jag har beställt pizza och en påse godis imorgon. Så det ska jag peppa och ladda med. Åh, gud vad roligt. Ja, vem ska du ringa först nu då? Nej, men alltså hela min familj och pojkvän sitter ute i publiken. Så att det blir de som får den första kramen. Gud vad roligt. Förutom jag då, så får den absolut du, första. Världens bästa. Tack så mycket. Nu ska du få springa till din loge och... andas ut lite. Grattis än en gång. Tack så mycket. Vi ses i Globen. Vi ses på efterfesten ikväll också. Ja, nu är det bara dags för er att ringa en gång till. Ring, ring, ring. För att nu nollställs räkneverken. Och Sanna måste ju ha en kompis att ta med sig till finalen i Globen. Ja, så ring. Ska vi gå bort till hoppan nu?
Så nära himlen man kan komma, tror jag. Vad härligt. Hur ska du fira nu då? Ja, ikväll så ska jag fira med mina vänner och min familj här från norr. De ska få en het kväll ikväll. Härligt. Men du ska hänga lite med mig och Sanna också på efterfesten. Det kan du skriva upp. Gud vad härligt. Ja. Får jag se era gladaste ansikten in i vår härliga webbkamera nu då? Men den är inte snygg. Men den är bra. Ja, ni är strålande. Grattis än en gång. Det här är fantastiskt. Nu är det bara att ladda batterierna till Globen. Har du några speciella trick? Den där sista tonen var ju helt sanslös. Hur ska Tack du, så mycket. Du få till den igen? Ja, jag ska köra den lite längre nästa gång. Det ser vi fram emot, eller hur? Ja, grattis. Vi ses ikväll helt enkelt. Tack så mycket. Ha det så bra. Fantastiska människor, va? Hurra för dem! Nu ska jag smyga ner till de som har gått vidare till andra chansen och se om jag kan få en liten kommentar. Jag
Det är som ni ser fullt med journalister här. Jag ska försöka tränga mig in hos The Moniker Daniel Karlsson. Hej! Kom till mig. Hur känns det? Hur bra som helst. Du kom Elsa. Det kommer jag. Hej. Härligt. Hur laddar du om nu till Sundsvall? Vad sa du? Hur laddar du om nu till Sundsvall? I Sundsvall är det som gäller nu alltså. Fan vad roligt, jag har inte varit där så mycket va. Ladda om, nej, vi får ju kramas och spela FIFA och... Du och jag kramas? Ja, det ska vi göra. Ja, vad roligt. Ja. Det ser jag fram emot väldigt mycket. Ska vi dansa tillsammans lite på efterfesten? Ja, det ska vi göra. Det ska vi göra. Roligt. Grattis igen. Ja. Ska vi se om vi hittar någon annan här. Jag ser Lorens röda kreation. Man känner sig lite hemskt när man tränger sig här bland alla journalister, men det är ändå vi som är Mellowebben och vi har ju alltid första king. Ska vi se, Rickard! Rickard! Hej! Hej, hej! Åh, hjärtat, hur gick det där? Är du nöjd? Ja, jag tyckte det gick bra faktiskt. Jag tyckte det gick jättebra, måste jag säga. Den där inledningen vi hade... Är du nöjd med det? Nej, men jag tyckte det flöt på riktigt bra. Det var bra energi. Och hela inledningen gjorde att hallen kokade och det gav oss också energi. Vad är bästa knepet för att få till den här energin då? Först, Göteborg är en bra stad att få energi i faktiskt, ska jag säga, utan att fjäska. Jag har gjort det här förut i Göteborg. Men sen inledningen tror jag också, med Barbie och... Jag ska tränga mig in här mellan dig och Christer Sjögren. Vi måste ju få en kommentar från Siggy också. Du ser ju alldeles strålande ut ikväll. Tycker du det? Ja. Kommer vi få se den här blixten? Det är min nya look. Jag har kontaktat en tattoo station imorgon. Du ska tatuera in. Ja. Nej då. Men vad är det, förvandlingen? Känns det som att det är mer du eller? Ja, alltså det är ju kul att leka i musikens underbara värld så att säga. Men det är ju en jäkla bra låt och så. Då kan man ju, man kan styla upp sig lite så här. Mm. Men är du nöjd med framträdandet? Ja. Det är jag verkligen nöjd med det. Och dansarna och inte minst killarna med de här ringarna. Va? Det blir ett riktigt bra nummer av vi det. Vi tackar så mycket för det. Nu får vi här på webben säga hej då. Hej då, ses nästa vecka!